Jag tycker den här kabeln liksom, om du kör omkull och du får hålla på och rycka och slita och ska ta tag så är det så lätt att man får tag i sånt där. Jag tycker den skulle vara klammad här efter. Men det är som att det inte är färdiggjort. Man har glömt bort den. Verkar det så. Vi får se om det är en affär som har en sån här ute igen till fisket. Ja, men då kan man titta. Hur fan har de gjort? Jag tror inte jag är. Nej. Här har vi hundspann. Men vad tog mina kompisar vägen då? Där bak kan man ju undra. Här kommer de. Jaha, då har vi 9 mil till Sorsele, stod det på skylten där borta där. 9 till. Ja, 15,6 hade vi idag, va? 16. Nej, var över 16. Var det 16 idag? Ja, var över 16. 16,5 tror jag. 16,5 idag, ja. Då blir det 8 över det. Ja, ska vi åka på en bit till innan vi lunchar då? Ja, då är vi i Ammarnäs. Och där har vi en bild. Och Sorsele står det på skylten. Bland annat. Och Sorsele ska vi till. Så det blir någon bra. Populär skylt. Fotas av alla. Vinnerälvsleden tror jag vi ska åka på också. För att där har vi... Vinnerälven går ner mot Sorsele. Det där är bara låta vara det. Jag tror vi kan låta det vara det. Ja, det kommer ingen då. Nej. Jag vågar ju lite höjt. En hel del stöp på isarna som har frysit till alltså. Ja. Ja, det har ju varit. Det ser man ju. Det är först idag. De andra dagarna har vi inte haft någon stöp någon gång. Nej. Alltså det har inte varit stöp nu heller, men det har varit tidigare då. Och så det fryser på så blir det jävla knallt. Någon har jag sett tidigare på något ställe, men det har bara varit någon punkt liksom. Mm. Men det är inte för mycket snö här heller. Va? Det är inte för mycket snö här. Nej, det kanske inte är. Nej, det är det nog inte. När vi hade varit, när vi rek av och spannade och pinka första gången, efter det i skogen så att det är inte så jävla mycket snö här, för att man ser... Halv i sikte. Ja, just det. Då är vi i Sorsele. Tankar, OK. Och vi har inte så lång bit kvar innan dagen är slut. Klockan är 14:23. Så där ser det ut på GPSen.